Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Ja, Olle Christian Tollefsen, ny säsong, nya insatser. Absolut. Fortfarande förbannad från i fjol. Så det är gott att komma på igen och haft en bra sommar med bra träning och kroppen känns bra. Du har ett lite annat kroppsspråk i år. Ja, men jag har mycket att bevisa och det är viktigt år för mig personligt också. Och det är speciellt för laget att vi börjar på en bra fotnot och det ska vi göra. Annan typ av träning här under sommaren, har det passat dig kanske? Ja, men absolut. Jag har lagt om rätt mycket själv också när vi har kört individuellt. Och det är provat att gå en annan väg och det verkar så långt att det har gått bra. Vad tror du om laget här då, annars inför vintern? Nej, men jag tycker vi fick två bra matcher, vi fick spela på de nya grejerna vi ska öva på. Det är mycket nytt, men så det kommer att ta lite tid att komma in i allt, att allt ska sitta perfekt. Men jag tycker att vi spelar med mycket fart och vi åker mycket skridskor. Jag såg här första träningen på is här, Jantin Ledin, och du verkar gilla när det blir lite tuffare. Jo, men det gör jag. Jag gillar att tävla. Inte bara på matcherna, men man får göra det på träning också så blir man bättre i matcher. Och det är så det ska vara. Jag tycker att det är kul och att de också drar upp nivå och det är viktigt för laget. När han har en sån spelstil som du har så är det ju väldigt små marginaler ibland. Ja, men det blir då. Självklart, man spelar lite på kanten och man får försöka hitta den riktiga sidan. Du tror att Färjestad blir bättre i år? Absolut. Lycka till. Tack. Ja, Magnus Nygren, ny säsonger och ett nytt läge. Absolut. Bra tillfälle för att svetsa samman gruppen och hela organisationen här med en liten get together över en helg i Strömstad. Och två tuffa matcher. Över det hela så tycker jag att Frölunda-matchen är en bättre hockeymatch. Vi får ut mer av våran utveckling som vi är i. Idag blir det lite trötta ben, lite trötta skallar och en klassisk träningsmatch. Jag tycker ändå att vi rycker tag i det bra och liksom klarar att vända upp och ner på det i tredje perioden. Du själv här hade någon hjärnskakning innan förra säsongen och det var kanske lite osäkert om hur det såg ut med spel och så. Fick en jätteroll här direkt under hösten. Känns det som att du kan luta dig tillbaka lite grann när det gäller den biten nu? Ja, men det är klart att man är lite bekvämare i det, så är det ju. Det är en stor roll att axla och det stora namn som har fyllt den rollen på ett otroligt bra sätt innan. Och man vill ju inte vara sämre på något sätt, va? Så att, det var många tankar, många funderingar och mycket att lära framförallt. Så att det var ett tufft år förra året på många sätt, men det gjorde mig starkare återigen. Och det är klart att jag känner mig lite bekvämare i det i år och otroligt revanschugen, både lag och på det personliga. Det kändes ju i alla fall lite grann, du tappade lite grann mot slutet av säsongen där. Det kanske hade gjort att du spelade dåligt med lite hockey året före. Ja, nej, huvudanledningen var väl att jag åkte på ett ordentligt magvirus, tappade 6-7 kilo i vikt och där tappade jag all ork också, så att ligga på 28, 30, 32 minuter per match då och axla ett stort ansvar, det var ju tufft både fysiskt och mentalt och det är klart jag känner av att jag inte egentligen ork att spela så mycket, men jag behövdes och jag försökte finnas där och göra mitt bästa för stunden, men det är klart att jag inte spelade min bästa hockey, det gjorde jag inte, så att det var nog inte på grund av att jag hade för lite matchår innan, utan det var magen satte stopp helt enkelt av olika anledningar och rasade en massa i vikt, så att all ork försvann där. Lite ny träningsform här har varit under sommaren och så där också, hur ser du på det? Ja, enbart positivt. Vi har höjt hela prestationen och hela utvecklingen har gått åt spikrakt uppåt skulle jag vilja säga när Klabba kom in. Det har varit en rolig träning, fruktansvärt hård på alla sätt och vis, men som sagt, vi hade alltid funnits ett leende och det har alltid funnits ett tävlingsmoment i träning som jag tror är viktigt. Kravbilderna har funnits där från första fyrspasset. Det kanske inte riktigt fanns i fjol. Nu är Klabbe mer bekväm i sin roll och vi andra vet att det krävs mycket mer i år än vad det gjorde förra året. Så att, men det känns bra. Alla har ryckt upp sig ordentligt och kanske hittat ett smartare sätt att träna på också. Det är liksom inte så att någon har varit lat innan eller tränat för lite, utan det bara gäller att hitta olika vägar som ska förhoppningsvis bli vinnande. Målsättningar då här, det är ju 5-6 veckor kvar till
SHL startar ju Champions League emellan där, men SHL startar då? Nej, men vi har inte riktigt pratat ihop oss där än. Jag kan komma med ett rakare svar om några veckor, men Färjestad BK, Karlstad och Värmland står för någonting och vill stå för någonting framförallt. Och det är ju att vara med och bråka upp i toppen, va? Och vi ska försöka vara det i år också. Sen ska vi prata ihop oss mer om exakta och mål tillsammans. Lycka till. Tack så mycket. Och Anton Grundel tillbaka i Färjestad. Hur kändes det? Det är fantastiskt skönt att vara tillbaka i de rätta färgerna som ligger mig varmt om hjärtat. Och jag har gjort två matcher här nu och i fjol förlorade vi, men vi kollade på prestationen och den tyckte jag att den var bra. Vi hade tillräckligt många målchanser för att vinna den matchen. Idag är det lite mer det annorlunda hockey, men ett starkt norskt lag vi möter och det är jämnt ända i slutet. Spelade Karlskrona då förra året, första gången utanför, bort från Färjestad. Hur var året? Det var som en berg-dalbana, det var upp, ner, fram och tillbaka, men en jävla lärdom. Man flyttar ifrån tryggheten, familjen och allting. Och får ta vara mer på sig själv och sin sambo och bilda en ny relation skulle jag säga. Sen var säsongen, vi visste att vi skulle ligga där nere och det var de förväntningar vi hade på oss att vi klarade målet. Ganska stora skillnader på klubbarna. Ja, det är det. Det är ju framförallt storleksmässigt. Jättefina faciliteter i Karlskrona också, men man kommer upp några snäpp när man kommer till en stor klubb som Färjestad. Gick till Karlskrona för att du ville ha en lite offensivare roll här. Du försökte något skott idag och lite så här, vad kan vi få se från dig? Ja, men det var som jag sa, allting kommer inte komma på en gång, men det fick jag chansen att hitta de här luckorna i offensiven som jag kan ta med mig även det här året och tre år framöver i Färjestad. Så att, jag tror att jag kan bidra mer offensivt, men man kan inte förvänta sig att det ska vara en jätteproducerande målspelare, det tror jag inte. Spelar med Tollefsen också igen, där känner du igen sig för? Ja, vi kan varandra ganska bra och det är roligt att spela med Tolle, man vet vart man har han och det blir lite grint och sådär, så att det är bra. Karlstad på Östersjö spelar i Karlstad, i Färjestad? Ja, det tycker jag. Lycka till. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor.